En marin uppvisning vid Skeppsholmen sommaren 1954 med Sveriges då största helikopter. Projektilen som helikoptern släpper i vattnet är en torped. Torpederna du ser här vid Östra Brobänken är tillverkade i Motala. En av de stora hör till en motortorpedbåt medan de andra två hör hemma på en ubåt. Det har legat en verkstad på platsen sedan 1879. Därav namnet på fasaden bakom dig, Torpedverkstaden. Visste du att undervattenstorpeden är en svensk uppfinning? Det är en av den internationellt hyllade uppfinnaren John Ericssons uppfinningar. Före sin död 1889 skulle han även ge världen bland annat propellen och brandsprutan.